5, 4, 3, 2, 1, kör! Vägbytet till vänster framme. Ganska snabbt tror jag. Det går bra. Vägbyte, va? Ja, har någon höger, ja. Gasa! Ja. Stänger till lite här. Då är det ju bro och räcke och krön här borta. Förmodligen halt. Och mål. Det är bra! Öppna!
Vägbyte höger. Stolpbyte, träd inne. Perfekt. Kort uppbromsning i asfalt, krokigt. Bromsa. Ja. Kommer vänster här, över där borta alltså. Stup ytter, sen hårnål höger. Det är bra. Och så vinkel höger. Det kommer inte ihåg. Nej, bara håll i. Det är bra. Vinkel höger kommer här framme. Halt. Vad fan var det? Skarp höger före vägbyte. Bort lite bakåt. Redan på väg. Nu börjar det gå. Vägbyte höger, kom här framme. Det är bra. Okay.
krokig uppbromsning.